Hej! Måndag och ny video. Jag har två saker jag vill prata om. Vi kommer mest sitta här inne idag, men jag ska ut och fixa en liten sak som ni får hänga med på. Men i alla fall så har jag någonting stort att berätta. I alla fall tycker jag det är stort. Okej. Hur var er helg? Var ni ute i det superfina vädret? Igår var det helt makalöst i söndags. Vi var ute hela dagen i princip och jag känner att jag är varm i ansiktet nu för att jag vet inte. Jag har blivit lite solbränd kanske. Och det var skönt för jag har inte varit ute på, jag vet inte hur länge. Alltså jag har jobbat så himla mycket det senaste. Vilket har gjort vloggen lite lidande också tror jag. Det känns inte som att jag har hunnit lägga riktigt så mycket tid på den som jag skulle vilja. Men det går upp och ner och det kommer bli bättre igen. Hur som helst, jag har två saker som jag vill berätta om idag. Den första är singeln. Tyvärr, alltså jag önskar jag kunde skylla på Spotify men det kan jag inte. Det är typ mitt, det är, ja men ja, okej, det är mitt fel. Som jag berättade i en annan video så är det inte supersmint laddat upp på Spotify. Det måste godkännas så det tar ganska lång tid. Och jag trodde att, ja men de löser det på en vecka. Och så, nej, det gjorde de inte. Så, nytt datum, den 20:e. Men det är fortfarande två låtar. Båda är ganska lugnare, lite djupare, lite sorgligare. Men hur som helst, väldigt nöjd med den låten. Och jag tror att ni kommer gilla dem också. Den andra saken, the big announcement som jag pratade om tidigare. Så det är inget märkvärdigt. Men det handlar om YouTube. Jag har ju alltid tyckt om YouTube, jag älskar YouTube. Det är utan tvekan den plattformen på internet som jag hänger på allra mest. Och jag har lärt mig så himla mycket på YouTube. Allting ifrån hur man ljussätter en video till hur man redigerar eller klipper en film. Nej, för sig, det har jag inte lärt mig på YouTube. Men jag har lärt mig jättemycket saker på YouTube. Och jag har också funderat mycket på min YouTube-kanal och hur jag ska kunna ta den framåt och göra den till det jag vill att den ska vara. Så när jag söker på YouTube efter någonting som jag vill se, då är det oftast för att jag har ett problem som jag vill lösa. Hur ändrar man farten på ett videoklipp till exempel? Och jag har för ganska länge sedan slutat söka på svenska för att nu kanske jag bara letat på fel ställen eller inte vet hur man söker på saker. Men i min mening så känns det som att svenska tutorials inte håller alls samma klass som de amerikanska eller de engelskspråkiga. Så därför har jag bestämt mig för att lansera min egen tutorial-serie. Och jag kan lite olika saker. Jag kan film, foto och musik. Så därför tänkte jag att jag kommer köra kanske en månad med varje grej. Alltså jag kör en månad musik, en månad film och en månad foto. Och jag tror inte att det här kommer inkräkta på vloggen. Utan jag kommer fortsätta lägga ut två vloggar i veckan. Eller två videos. Det blir inte riktigt vloggar kanske. Och sen utöver det här eventuellt då fyra tutorials i månaden till exempel. Inom ett ämne. Så en månad är det fyra tutorials om hur man fotar till exempel. Och det här är jag superpeppad på. Det känns så himla kul att kunna ge tillbaka. Det känns som att jag kommer göra. Och nu har jag aldrig i hela mitt liv gjort en tutorial. Men jag tror jag kan. Så eftersom ni har varit med mig från början. Och fortfarande är med mig. Så tänkte jag fråga er. Vad skulle ni vilja se först? Musik, film eller foto? Är det där? Ingen aning om vart den där är. Men kanske är den där uppe. Där kan ni rösta på vad ni skulle vilja se den första månaden. Sen kommer jag alternera lite som jag själv känner. Kommer ni ihåg den här lilla killen, det söta objektivet? Som jag sa så har mycket av min tid gått till jobb det senaste. Och jag har nästan inte gjort något annat och inte hunnit göra något annat. Jag har inte ens hunnit testa den här lilla killen. Och det tycker jag är synd för han vill ju också ut i skogen och filma. Och Sofia ska gå ut i skogen nu så jag tänkte att jag hänger med och gör ett litet test på det här. Och nu när vi kör lite tutorial sånt här så kan jag berätta att det här är ett Panasonic 42,5 1,7. Jag sticker iväg. Ni får se lite coola såna här slow motion grejer förhoppningsvis. Och sen när vi kommer tillbaka så ger jag lite tankar om det här objektivet. Kanske funderar du på att köpa ett sånt. Här är platsen där vi tänkte vara. Den sjö. Och här har jag och Sofia varit mycket innan jag kom. Eller hur Sofia? Gjort lite grejer. Nej det har vi inte. Vi har gått här har vi gjort. En gång så blev jag jätterädd för svanar. Okej, ska vi se om vi hittar någon kort att filma? Okej. Jag skulle inte säga att jag är besviken på det här objektivet. Första intrycket tycker jag är jättebra. Det känns som ett jättefint objektiv.
och det suddar ut bakgrunden fint, och det är på många sätt precis det jag var ute efter när jag började fundera på att köpa ett till objektiv. Jag har inte tittat på materialet än i datorn, men det jag ser till kameran, det ser jättebra ut. Men jag tror att grejen är att det här objektivet, 42,5, det ligger väldigt nära mitt andra. Det här, som är ett superfint objektiv, jag tycker jättemycket om det här. Och det går alltså att zooma med till 35 mm istället för 42,5, så det är inte jättestor skillnad. Så därför funderar jag på om det här verkligen är rätt objektiv för mig att köpa. Det har en bländare på 1,7 till skillnad från det här som har 2,8. Så det gör att jag kan filma när det är lite svagare ljus och att jag kan sudda ut bakgrunden lite mer. Och det var precis vad jag var ute efter. Jag kände att jag ville ha någonting som verkligen kunde ge de här superkort skärpedjupbilderna. Jag känner i alla fall att jag kan inte riktigt lämna en rättvis bedömning just nu. Jag måste pröva det här mer. Se hur det funkar i lite svagt ljus. Och helt enkelt använda det lite mer och lära känna det. Och då ska jag ge er en riktig recension av det, vad jag tycker om det. Sen måste jag titta på materialet också såklart. Jag filmade lite igår också när vi var ute i det fina vädret. Det som vi pratade om förut. Men jag slutade filma för jag kände att jag har ingen bra story att berätta idag. Och jag vet inte, jag tyckte inte det blev bra nog. Men jag tycker inte om att bedöma mig själv på det sättet och säga att det här är inte bra nog. Så därför lägger jag in det nu på slutet. Så om ni vill se det så kan ni hänga kvar. Vill ni inte se det kan ni bara hoppa över det så ses vi på torsdag igen. Prenumerera om ni vill. Två saker. Det här är inte mina favoritglasögon. Det är inte de jag har på mig när jag ska försöka vara cool. Eller ja, det är det i för sig. Men jag hittade dem i maskeradlåda. Jag hade ett par jättefina en gång och nu vet jag inte vart de är. Så det här är allt jag har just nu. Andra saken är att vi håller på att lägga plattor här tydligen. För Sofia säger att det är fult utan. Så det är det ju. Och det är inte det att jag inte tycker om att hjälpa till. Jag ska hjälpa till snart. Men först har jag sett att Jack har lite bekymmer med sin trehjuling. Han når inte riktigt fram. Det är så nära att han når fram till pedalerna. Så jag ska se om vi kan ordna en lösning på det här. Jag vet inte om det funkar, men jag har en idé. Mina förhoppningar att det här projektet ska funka är små, väldigt små. Ska vi pröva? Titta den här. Så, kör! Nej, den behöver förbättras lite den här. Där också, ja. Så, still. Så, trampa! Titta, du trampar ju! Jag skulle inte säga att det var ett helt fiasko, men det var kanske inte helt lyckat heller. Hur känner du? Komma loss? Okej, men vi försökte. Jag lyckades hålla mig ifrån arbetet ganska länge. Men nu har jag fått börja här igen. Mogat.